Hej och välkommen! I serien Jaktresan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra tidningsreportage. I filmen använder vi produkter från Deer Hunter, Crispy, Browning, Zodiac, Sordin, Hawk, Kanadapulkan och ET Naturatelier. Väldigt begränsat med vind. Det lär vi blåsa runt åt alla håll som vanligt. Ja, men får börja med att tacka för gästfriheten. Ja, tack. Och Elle kallas du? Ja. Men heter? Elinor. Ålder? Men... frågar det fortfarande? Ja, det får du väl. Oklart. 89 är jag född. Just det. Ja. Så jag är väl ungefär... 34? Nej. 26, 26 tror jag. 27. Det känns så, mental ålder. Ja, jag brukar säga 30 någonstans där. Mm. Men vart är vi nu? Nu är vi Orsa Finnmark. Mm. Myggsjön närmare bestämt, eller Myggsjövallen då. Mm. Förr i tiden en gammal färbovall, men det var länge sedan. Och inga fastboende, vad sa de? Senast vi träffade ett gäng här uppe som berättade att på 60-talet försvann den sista. Ja, precis. Fastboende. Ja, som närmsta stället då. Ja. Det är väl 8 kilometer ifrån ungefär. Men ni har ju en hyfsat bra jaktboende här ute. Ja, det har vi byggt. Jag vet inte riktigt vart det blåser ifrån. Ja, det tycker jag kommer härifrån. Alltså, men det, ja. Det blåser en massa, men det blåser inte så mycket här. Men det, som, det brukar ju ofta snurra. Tycker ändå vi har vinden mest framifrån, va? Ja. Oftast rätt. Ja, precis. Vad sa du? Du hade både långhårig forste och mynsterländer. Mm. Och mynstern, hur gammal var han? De är 7. De är 7 hela gänget? Nej, han och syrran då. Han och syrran, ja. Just det. Och Petter, långhåret är 5. Han är 5. Mm. Och jobb då? Som jag förstått så har du... Drömmen var att bli lastbilschaufför när du var liten. Jajamän. Och det vart du? Ja, det vart jag. Sen jobbade jag med det. Och sen tänkte jag, jaha. Ja, nu har jag ju uppfyllt den här drömmen. Vad ska vi hitta på nu då? Men du gör lite olika saker, så att säga. Ja, nu har jag sagt upp mig då. I våras. Så nu är inte det mitt heltidsarbete längre. Så nu kör jag mitt egna race lite. Mm. Och det är ju mitt egna företag då. Ja, men det är så vi har träffats egentligen. Ja, precis. Det mygg på ögonbrynet. Där. Ja, det är väl så det ska vara ute i skogen, va? Mygg överallt. Ja, men precis. Ja, men berätta om företaget. Ja, ja, det heter ET Naturatelier och det blev ju av en slump egentligen. Eller slump. Jag ville, från början så tänkte jag så här att man har ju skinn i frysen och man jagar. Så det hade varit kul att kunna bereda skinn. Och det, vi bor ju i ett område där det finns mycket jägare. Så att ta reda på skinn, det ska jag lära mig. Och sen så skrapade jag tarskinn och så, jag vill ha ett knivbälte istället. Så då köpte jag grej för att göra det. Och så tänkte jag, men det här var ju roligt. Jag gör det till. Mm. Och sen gör jag till och sen gör jag till. Och nu har jag snart gjort 400 stycken. Och sen under tidens gång så har det där också utvecklats. Ja, det blev väl mer först hund av läder då. Så var det hundhalsband och hundkoppel. Och sen... var det väl någon som kom på, du, jag behöver en sån här kaffepåse, kan du göra en sån till mig? Ja, kan jag väl inte, men jag kan ju prova i alla fall. Så gjorde jag det. Och sen ja, har det bara spårat iväg, som jag brukar säga. Mm. Så det blev ett företag av det då. Gjorde spårlinor och hundhalsband och koppel. Och det blev ju en väldigt bra succé av det. Framförallt med spårlinorna. Är ju väldigt uppskattade. Sen har det bara flyttat på. Mm.
Så egentligen så här, dina kunder är sådana som kanske vill ha någonting annat än det här massproducerade. Man vill ha någonting som man ser att det här är handgjort. Ja, jag antar det. Lite personligare. Ja, precis. Och det är det jag också tycker är roligt, att få göra just specifikt till dig som person. Vad du vill ha, vad du önskar. Och veta att det är ju faktiskt jag som har gjort det här och jag står för det liksom. Är det något problem så löser jag det, såklart. Men ska du berätta lite om jaktmarken här? Vad är det för typ av marker vi rör oss på här uppe? Fina marker. Ja. Det är det ju. Välbevarade marker. Som jag tycker att jag har ändå fått runt er på i alla fall. Fina myrar, gammel skog. Såklart finns det också produktionsmarker, eller vad man ska kalla det för. Stå. Varsågod. Men vad sa du, vart är vi nu någonstans? Det heter? Orsa besparingsskog. Ja. Palljacka. Palljacka. Precis. Det här ni rycker rödingar på vintern. Vad sa du? Det här ni drar rödingar på vintern. Ja, stora och många. Eller inte. Nej då, men det är rödingfiske här. Är det känt för sitt fiske? Vad sa du? Det är känt för sitt fiske. Ja, precis. Mm. Och förhoppningsvis bra med skogsfågel. Förhoppningsvis. Jag har varit där förut i alla fall. Med ringa kameror med, då har det varit bra. Ja, givetvis. Mm. Vi satt ju där på sjön och fiskade. Det var ju lite fågel i topp som satt runt omkring det. Mm. Tänkte jag bara, slöseri att sitta och fiska då. Ja, precis. Kom igen. Bra, kom igen. Nu har jag satt. Bra. Ja, var är den då? Är det några fler här? Var är den då? Ja, bra. Ja, du såg den också eller? Ja. Och så har vi inte följt planen, men... Vi hittar en ny plan. Vi omvärderar den hela tiden. Ja, precis.
Nej, men har ju fått några fågeltagningar och det här vart ju väldigt spännande. Ja. Men som du säger, man ser när det börjar bli den där låga ninja-springet, då vet man att de är nära. Ja, precis. Och det har den framför oss. Och den springer. Det var det jag tänkte här. Den här springer fort. Nu gäller det att hänga på här innan den drar. Ja. För det brukar ju oftast bli så att när terrängen går liksom neråt så här, då vet man att snart släpper de ju. Nu tar de ju bara... De springer ut för spacken och så utnyttjar de den och lättar. Ja, precis. Som så ofta när det handlar om jakt och framför allt när det gäller skogsfågeljakt så går det inte som man har tänkt. Vi hade två fantastiska dagar med fina hundjobb och ett otroligt trevligt sällskap. Trots att hundarna levererade fem fina lägen till oss jägare lyckades vi inte komma i läge och fälla någon fågel. Men kort efter vårt besök fick vi några klipp från Elle och Emil som de ville dela med sig av. Och med de här sekvenserna rundar vi av den här filmen. Tack för att ni har tittat! Bra, Petter! Bra! Duktig, Kate! Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. För någon som aldrig har följt med och jagat i skog då, med en stående fågelhund. Berätta hur det går till, vad utmaningarna är. Ja. Men våra hundar, de går ju väldigt mycket på biotopsök.